Hej! Hej! Vad gör ni här? Vi väntar på ett uppdrag. Aha. En person skulle gå över innan en båt har åkt under. Bron de ska bygga kallas för en valvbro. Valvet består av stenar som pressas mot varandra. Det bildas en spänning mellan stenarna och det är det som håller valvet uppe. Jag blev jättestressad när jag såg att båten kom närmare och närmare. Ja, båten är snart här. Halvvägs. Kommer den? Kör. Marianne, gå av försiktigt nu. Yes. Den här typen av bron är typ som de äldsta broarna som har funnits. Om ni vill veta mer om broar kan ni bara scrolla ner. De är riktigt coola.